hoppa, men det känns lite grann som han drar en liten chans med en gammal slide in väderkvarnen där, utan jag hade nog hellre vilja se honom läsa det spelet lite bättre på fötterna. Det är coolt med en harsex. Det hade han lyckats med, så hade vi suttit och pratat om någonting annat, absolut.